Demokratifrågor är någonting som vi jobbar väldigt mycket med på Nova Academy. Vi börjar varje år med att årskurs 1 åker till Stockholm och besöker riksdagen till exempel. Vi kommer till hösten nu anordna skolval och då kommer vi även ha en debatt där alla ungdomsförbunden är inbjudna till att debattera. Vi är dessutom aktiva i ett projekt som heter KUB-projektet som jobbar med mänskliga rättigheter, och det är också en viktig del med demokrati när vi pratar om mänskliga rättigheter. Så att det är någonting som de flesta samhällskunskapslärare värderar väldigt högt, tror jag. Och så även vi på Nova Academy. Anledningen varför jag vill rösta är för det känns att man känner sig delaktig utav valet. Att man känns att man gör en skillnad. Att man inte bara står och tittar på. Att det känns som att man gör någonting för framtiden. Så det är därför jag egentligen vill rösta, för jag vill vara delaktig i det.